Tretton ol nio i mate et bi, tretton tretton i mate et a röd, tretton fyrton i mate et a gul. Att säga den. Jennys farmor har sytt ett lapptäcke. Hon påstår att 2/9 av lapptäcket är grön. Ska vi se. Ska vi titta, förklara varför hon har fel. Ska vi kolla kanske. Hur stor andel är det? Och kanske grön där. Jag fortsätter här. Fortsätter där. Så har jag 1, 2, 3, 4. Eller 1, 2, 3. Så är det 3. Sätter A där. 3 av... Oj, vad har hänt nu? Så är det 3 av... 3 av... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3/10. Inte 9. Jag ska räkna en gång till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var 10. 3/10 istället. Hur stor andel av täcket är grönt? Grönt, då är det 3/10. Och i C, hur stor andel av täcket är blått? C, så har vi 7/10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7/10.